ska se Eriksson, han startade nu. Han måste vara lite paus, man måste göra ibland som männen brukar göra ibland. Just att gruppen nu är. Kommer mot mål, där uppe så ser vi då Marcus Eriksson vinner. Så ni som har tagit honom nu, nu är han i banan i. Mycket bra. Så Gustav! Han som vann igår, han står där uppe och väntar. Han ska iväg alldeles strax. Grönström, hur går det för honom då? Ja, han har varit ute i 43 sekunder där. Marcus Eriksson ute i 25. Och Adam Eriksson ser vi branten här. Och han har...